Hej det, här kommer en liten julhälsning från Mix Megapol-studion. Och vi har ju alltså älskat eran Gabriel Mellqvist på distans i så många år. Ja, alltså så mycket. Vi tittar alltid på honom i trappan här när han går förbi och vinkar och pussar och allting. Han har varit en följetong i våra radioprogram och i vår podcast, eller hur? Ja, och jag tycker vi hyllar honom med en liten julsång till alla Dagens Industri läsare och tittare. Är ni med? Ja. Money, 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 it's so funny in a rich man's world. Det är härligt. Ja, superhärligt. Kanske inte så mycket jullåt dock, men vi älskar er alla förstås. En god jul från oss här på Mix Megapol. Vi älskar Flanders. God jul! God jul!